säger välkomna till ARV-TV. Jag heter Jens Dillof Sörensen och jag sitter här tillsammans med Lars Trägård. Och hemma hos Trägård i en fantastisk sommarhus på Bjärehalvön i Skåne. Så välkommen. Tackar. Och jag tänkte först berätta, du är professor i historia och civilsamhällesstudier på Ersta Sköndal högskola i Stockholm. Och där har du under ett antal år byggt upp tillsammans med Lars Svedberg, för att säga, en miljö för forskning kring det civila samhället. Och ni har publicerat ganska mycket, rätt många antologier som har kommit kring utveckling av civilsamhälle i Sverige. Och mycket kring social tillit, hur tilliten förändras i samhället. Det är kanske det ni har blivit mest kända för, det med tillitsbarometer och sen så har du skrivit tillsammans med Henrik Berggren en bok som heter Är svensken människan, som jag tänkte visa upp. För det var väldigt mycket diskussion om den när den kom i Sverige. Och här råkar vi ha den på tyska också, kan vi visa upp. Ist der Schwede ein Mensch? Den översatta. Men innan du kom till Sverige, eller innan du kom in, så har du egentligen bott de flesta åren utomlands och många år i USA. Och du har en intressant bakgrund, för du har disputerat på Berkeley och du studerade där en gång. Och sen har du varit på olika amerikanska universitet, bland annat Columbia. Du har varit i Florida. Och sen kom ni till Sverige för ett antal år sedan. Och jag tänkte, vi ska prata lite om akademisk frihet och hur universitetet har förändrats och utvecklats. Jag tänkte först fråga om du vill säga något mer kring din egen bakgrund, för det är en ganska intressant historia in i akademin. Och om du vill säga något om det. Ja, visst. Nej, men du gav en ganska bra beskrivning. Jag åkte ju till USA sedan ganska ung. Jag var bara 17 år gammal och ville väl egentligen framförallt bort ifrån Sverige. Alltså, jag upplevde mig själv som en flykting. Och det är inte helt irrelevant för vårt tema. För det här var ju 1970 och det var en tid när så att säga, debattklimatet i Sverige var av en sån karaktär. Att man, så att säga, om man avvek allt för mycket från då framförallt kan man säga 68 vänsterns positioner i olika avseenden, så hamnade man ganska utanför. Va? Och jag kommer ihåg själv att det här är ju delvis ett skämt. Va? Men jag brukar säga det ofta att när jag debatterade med mina vänner på den tiden, så slutade alltid diskussionen med det att jag dagen efter revolutionen var utförd och skulle arkebuseras. Mm. Och det här hade då att göra med att jag hade den otillåtna synpunkten att individen är viktigare än staten och samhället, det vill säga staten och samhället är till för att maximera individens frihet, va? Snarare tvärtom. Och det där var ju något som genomsyrade inte bara den politiska debatten, men det var ju, skapade ju också det vi kallar idag för en slags åsiktskorridor inom akademin givetvis, va? Och i det offentliga samtalet överhuvudtaget i USA. Så för mig, eller i Sverige, för mig var det viktigt att komma till USA, och det var en oerhörd frihetskänsla. Speciellt de första decennierna i USA. Sen är det ju intressant att notera att när jag sen väl efter många liksom olika vägar och avkrokar återvände till akademin. För jag tog en lång paus mellan det att jag fick min BA på ett college som heter Pomona College i södra Kalifornien. Tills dess att jag nästan 10 år senare började läsa på Berkeley. Då gjorde jag mycket annat, höll på med företag och kaféverksamhet och liksom allmänt hippiebeteende kan man säga. Men sen när jag kom in på Berkeley så kom jag ju att efter ett tag bli allt mer varsat. Även där så fanns det ju så att säga ganska bestämda gränser egentligen för så att säga, vad som var acceptabelt att tycka och forska kring och så vidare. Det fanns vissa politiska tendenser som var ganska utpräglade och som väl på många sätt har blivit ännu mer så nu i dagens USA, i den akademiska världen där. Och det är kanske något vi kanske kan återkomma till. Men det finns definitivt för mig många kopplingar historiskt liksom, till
till både vad som hänt i USA och vad som hänt i Sverige vad det gäller just möjligheterna till pluralism och individuella åsikter om det ena och det andra kontra liksom en slags hegemonisk tendens till liksom att man får tycka vissa saker men inte vissa andra saker. Mm. Och vi kan fortsätta på det och kan fråga dig om det för att du har varit på intressanta platser vid intressanta tidpunkter får man säga. Du var i Berkeley och det var i Kalifornien under 68, liksom hela den rörelse som fanns där då och det som sen så småningom har utvecklat till liksom California Ideology och sådär. Men du kanske vill säga någonting om hur du upplever att akademin har förändrats under din tid, va? Kanske både i... Right. Ja. Alltså, man kan säga så här att när jag började och gick på college då på Pomona College var det ju en tid när så att säga, liberal arts idealet var oerhört starkt, väldigt självklart då. Alltså det, bildningsideal. Ett bildningsideal som hade jag just med det som man i USA kallar för liberal arts då, det vill säga de fria vetenskaperna och vad det där byggde var på att man som en ung människa som var kanske förvirrad, oklar på vad man ville göra av sitt liv, vad man tyckte om livet, fick 4 år på sig att läsa massa kurser på många olika områden, allt ifrån naturvetenskap till humaniora, socialvetenskap och allt vad det nu fanns att erbjuda. Jag hade en egen major till exempel som jag har som min BA, Extraordinary Experience and Praxis. Ja, jag tänkte precis. Och den, där fokuserar jag. Det är du ensam om tror jag. Det är jag ensam om i hela världen. Och det var en special major. Och många av mina kurser konstruerar jag själv. Alltså Witchcraft Trials in Sweden. Hallucinerade droger i Kalifornien, vansinne i Afrika. Alltså jag gjorde massa kurser som så att säga, hade som en slags lös sammanhållen tematik. Och det där kan ju uppfattas som väldigt odisciplinerat och ganska suspekt. Men poängen var att det ingick ändå i så att säga, den så att säga, grundidén om college i USA, nämligen att det var just fritt. Och söka. Och du hade en handledare i filosofi, en i religionshistoria och en i historia, en i religion, en i psykologi. Psykologi, ja. Och det där var ju, och jag hade en filosof med i spelet också va. Så vi hade ju, det var, och de var ju alla jätteintressanta att öppna. Och det som också var intressant var att många av de här var verkligen lärare va. Alltså de var pedagoger, de var väldigt investerade just i sin uppgift som lärare. Och det var på den tiden inte så att för att kunna få tenure va, på ett amerikanskt universitet att man måste sådär publicera en oerhört stor mängd i vissa specifika tidskrifter enligt vissa specifika mallar. Va. Utan det var också en större, kan man säga, mångfald va, vad det gäller de människor som faktiskt hade så, de här jobben. Va. Och jag skulle påstå att just detta att vara en lärare va, var viktigare än vad det är i dagens USA. Där på väldigt många institutioner idag där man ser undervisningen som någonting som man måste göra. Va? Ja. Men som inte man vill, som inte man får några poäng för i sin karriär. Och det där är, tror jag, också väldigt olyckligt. Va? För när man har en uppgift att vara framförallt en lärande person så har man också, tror jag, tar man med sig en större öppenhet vad det gäller bildningsidealen. Det menas när du fokuserar på din egen specialitet va, som forskare så börjar du avgränsa va, ditt eget intresse. Och det påverkar också din undervisning givetvis. Och det gör att du fjärmar dig från bildningsidealet och börjar närma dig mer specialistidealet. Det professionella specialisten i ett eller annat väldigt avgränsat område. Och det där har jag ju sett väldigt tydligt under de 40 åren som jag var i USA från 1970 till 2010. Och i Sverige tror jag det kanske är på många sätt ännu mer så. För att vi hade aldrig riktigt det här idealet som var liksom det klassiska i den amerikanska traditionen. Utan vi har länge i Sverige haft en mycket mer
en omedelbar så att säga, tendens med specialisering där man kan säga liksom idealbilden har varit med att man blir en duktig ingenjör eller läkare. Alltså man rör mer sig instrumentellt. Mycket mer instrumentellt, ja. Ja, precis. Ja. Så att på det sättet kan man säga att den förlusten kanske inte vi är riktigt lika medvetna om i Sverige, för vi har inte riktigt lika mycket att förlora. Va? Mm. Det närmsta man legat college i Sverige har väl egentligen varit det klassiska gamla gymnasiet, va? Som på många sätt påminner en hel del, va? Om college i USA. Mm. Och sen blev du historiker och du har skrivit mycket, du har skrivit böcker och så vidare, och du är väldigt mycket historiker, och jag tänker det här den här rörelsen bort från bildningsidealet eller förändringen som du beskriver, den finns ju också i Sverige med att man med alla de här processerna, Bologna-processerna och publikations sättet att publicera, att man försöker efterlikna naturvetenskaper och, som publicerar artiklar istället för böcker kanske och sådär. Hur ser du på det? Har du upplevt det på något vis? Ja, jag ser det ju nu med mina doktorander till exempel. Va? Jag har just nu 4 doktorander och av dem är det ju så där, flera som just gör sådana här sammanläggningsavhandlingar. Där så att säga, idén är ju precis att du publicerar ett antal, kanske 4 artiklar och så har någon slags kappat i detta. Va? Och det där är ju fullt förståeligt ur ett karriärperspektiv, va? För det är ju ett sätt för dem så att säga att snabbt komma in i en karriärsteg. Men för mig som lite då gammaldags och som historiker inte minst, så har jag ju tendens att ändå tycka liksom att det är någonting speciellt med liksom en bok som ändå gett utrymme för att utveckla min kunskap och ett argument på ett annat sätt. Så jag kan ibland känna mig lite bedrövad över den tendensen. Nu tror jag att den ser väldigt annorlunda ut i olika discipliner. Ja. Så vi historiker är väl de som är mest konservativa vad det gäller så att säga, bokens primat. Jag menar, som du tittar på statsvetare och sociologer så har man gått mycket, mycket längre i den riktningen. Mm. Så där finns ju skillnader mellan olika discipliner, tror jag. Ja. Det är också tydligt att det är just humanvetenskaperna, kanske historiker, litteraturvetare och så vidare som har den här... där det nya systemet är minst lämpat för de här. Jag tror det är riktigt. Ja. Och vi har ju också liksom, vi är lite mindre kanske besatta av kvantifiering. Ja. Och det gör ju det att för en historiker är det ju fortfarande på något sätt så att liksom den bästa historien vinner. Alltså det vill säga du måste ha en förmåga ändå för att berätta någonting, att övertyga en läsare. Du måste ha så att säga, ett antal olika argument som du hänför. Du använder en större variation av källmaterial och bevis för dina teser och argument. Så det är liksom en annan logik bakom där som så gör att vi så där har kanske längre väg att vandra innan vi hamnar liksom i den totala kvantifieringen. Man kan till och med säga så att om du ser historiskt så är det en period när den här mycket mer kvantorienterade socialhistoriska ansatsen var ganska viktig. Om du tänker på Nallskolan och du tänker på den typen av ganska sociologisk historisk forskning som var väldigt stark på 60-70-talet. Den ersattes på 80-talet, inte minst på Berkeley där jag doktorerade, av det man brukar kalla för the linguistic turn, alltså rörelsen mot att titta på språket, begreppshistoria och sen liksom de här poststrukturella tendenserna där just fokus låg väldigt, väldigt mycket på språket helt enkelt. Så där har du, det är ju ingen entydig rörelse egentligen heller där, va? Men jag tror disciplinen ser ju väldigt annorlunda ut här. Och jag ser ju, där jag är nu på ESA Sköndal Högskola, där är det ju de flesta där arbetar ju inte inom en historisk tradition, utan de flesta kommer ju då från socialt arbete, sociologi, statsvetenskap, och det är ju alla discipliner som liksom tenderar till att premiera på ett helt annat sätt kvantdata och den typen av statistiska analyser. Mm. Jag frågar, vad ser du som viktigast för den akademiska friheten?
vetenskaplig självständighet och möjligheterna själv. Nej, det där är en väldigt stor fråga. Och man kan ju peka på lite olika områden som är viktiga. Ett sånt är ju liksom frågan om vi ska ha kvar någon form av kollegialt styre i den svenska universitetsvärlden. Och det där är ju någonting som verkligen stod när jag kom från New York. Va? För alltså på Columbia University så har man fortfarande en senat. Va? Ja. Och jag själv invald i den, va? Och satt i en av deras kommittéer där vi tittade på olika, vad kallas för grievance cases. Alltså när någon medlem i kollegiet kände att han eller hon hade blivit illa behandlad, och då kunde man gå till vår kommitté lite grann som nästan en slags quasi juridisk instans och driva ett fall. Och det senaten träffades regelbundet, och det här hade sina rötter faktiskt just i 68-rörelsen och upproret mot tendensen som fanns redan då på universiteten att skapa så där, gör de mer som en typ av företag, en slags företagsmodell. Det här kollegiala tror jag har ju också en tradition i Sverige, va? Men där ser vi ju en tendens nu, va, till bort från detta. Min egen högskola är ju på det sättet ett specialfall, men ändå representativt, för vi är ju ett aktiebolag formellt sett. Det vill säga så att vi har... Ja, just det, inte, så att det var. Okay, ja. Så vi har ju då egentligen en organisationsstruktur, va? Som så här, helt och hållet, va? Står mot, va, alla form av kollegiala demokratiska traditioner. Mm. Detta är en hierarkisk ordning med en styrelse som utser en rektor, va? Och sen är det liksom den här klassiska beslutsordningen, och det man delegerar viss makt och under botten kan du bara så att säga tala till den som är precis ovanför eller under dig själv. Va? Och det här liksom är, får gå på olika kurser, ledarskapskurser och liknande, och det här inpräntat i sig. Samtidigt så har man ju då försökt, delvis på grund av att protester från oss, va, som är akademiker där, har man då ändå skapat ett akademiskt kollegium som finns. Va. Och det har vissa då fått delegera till sig vissa maktbefogenheter vad det gäller vissa resurser, va, som då kan delas ut, va, för forskning och för forskningsresor och så vidare. Men så att vi ser även i vår liksom, organisation, va, som egentligen är uttalad antikollegial, va, så ser vi ändå ett försök, va, liksom att skapa någon form av balans. Va. Och jag tror den diskussionen är jätteviktig, va, i Sverige. Va. Jag har respekt för att det finns liksom argument på båda sidor. Ja. Men jag tror diskussionen måste föras liksom hela tiden, för vi vill inte förlora för mycket, va, mark, vad det gäller det kollegiala självbestämmandet och de demokratiska aspekter som funnits i det kollegiala när det fungerat som bäst. Ja. Och det som vi har diskuterat mycket på AV bland annat är ju det här med autonomireformen som just går från det kollegiala, som hade sina problem, man ska inte romantisera det. Men det har gått mot en linjestyrning där man har just den här mer auktoritära, och det som händer är att professionens roll försvinner. Ja. Nej, och det där är väl kopplat också liksom till andra så att säga, aspekter som nu public management och liksom en allmän så att säga, tendens, va, mot den typen av styrformer. Men där befinner vi oss ju idag i ett intressant läge, va, med en reaktion mot detta också. Va. Det är ju inte så att bara alla människor i Sverige bara accepterar detta. Va, utan vi ser ju protester liksom inom sjukvården, inom den vanliga skolan. Så det här är ju liksom en pågående debatt, och jag tror att jag själv är involverad i något som heter Tillitsdelegationen just nu. Va, som är ett projekt som i viss mån får man se som så att säga, en aspekt på den här kritiken mot NPM. Mm. Och man liksom vill se, kan vi liksom hitta tillbaks till styrformer, va, som ger så att säga, större befogenheter åt de som faktiskt arbetar, va, som läkare eller som lärare eller vad det nu är. Va. Och inklusive då givetvis de som arbetar inom universiteten. Så att man liksom inte går för långt, va, i att försöka efterapa den här företagsformen. Mm. Var vi kommer hamna i detta, va, är ju väldigt, väldigt oklart. Va. Mm. Och det finns ju många intressen liksom att inte heller liksom, vet, ge upp för mycket makt, va, i de här frågorna.
Men jag tror det är en debatt som vi behöver, och jag håller ju med dig, va? Jag tror att liksom, man får nog inte romantisera så att säga, som det var förr heller, va? För det var ju inte heller så att i Sverige den här kollegiala formen alltid var så tillgänglig, va? För de stora flertalet. Va? Det hade ju en feudal karaktär. Nepotism och så vidare. Paternalistiskt och så vidare. Mm. Så att jag tror att lite mer förbehållslös sitt diskussion kring de här frågorna, där man också måste ställa frågan liksom, vad är det vi vill? Vad står på spel? Va? Vad är det som är viktigt i de här frågorna? Och jag tror liksom det jag tycker man ska koppla det till det vi pratade om tidigare, va? Nämligen liksom, är det så att hur långt ska vi gå i instrumentaliseringen, och i vilken mån ska vi behålla liksom ett bildningsideal, va? Och jag tror att kollegialiteten och kollegers betydelse är kopplat liksom även till de frågorna. Och det är också kopplat till frågan om autonomi i relation till staten mer allmänt. Va? Nu pratar jag inte om liksom autonomireformen. Jag brukar säga det att alltså när vi ser på exempel i Sverige med valfrihetsreformerna som vi har haft, så börjar man ju i min mening är fel ände. Alltså man började med de delarna av utbildningsväsendet som kanske egentligen där vi kanske borde vara minst intresserade av valfrihet. Va? Förskolan, grundskolan. Där det verkligen finns argument för alla barns lika rättigheter. Va? Och där liksom en viss likhetsprincip faktiskt kanske är relevant. Va? Mm. Men däremot, va, kan man ju ställa sig frågan om vad exakt är argumentet för att ha statliga universitet och högskolor. Mm. Är det inte där någonstans, va, som vi vill bejaka en ganska långtgående pluralism? Ja. Och inte oroa oss allt för mycket liksom, över att allt måste vara lika. Va? Och framförallt kanske också betona att vi behöver både en åsiktspluralism och en resurspluralism. Det är nog dumt, va, om staten har för mycket att säga och styra när det gäller universiteten. Det är nog dumt om det finns bara få aktörer som bestämmer över pengarna. Mm. Så där tror jag också, va, vi skulle behöva ha en diskussion som vi inte riktigt nått fram till. Det var ju vissa reformer vi skapade, vissa högskolor, va, Jönköping, Chalmers, va, det finns så, alltså Handels, min egen högskola är fristående. Va. Men samtidigt är de ju fortfarande oerhört beroende, va, av statliga pengar. Va. Men det var intressant det också, det just genom det här marknadsliberala New Public Management som man också just kan driva en massa liksom politiska inriktningar och styra väldigt, väldigt starkt. Ja. Så, jag tänkte fråga, finns det någonting annat? Alltså, NPM och New Public Management har vi pratat om, och finns det någonting annat som är viktigt för akademisk fred? Då tänker du på fasta tjänster och finansieringen av forskning och möjligheten för enskilda. Absolut. Alltså det finns ju, alltså vad det gäller fasta tjänster så är detta ju jätteviktigt. Va? Vi har ju, alltså i USA har du ju vad man kallar för tenure. Va? Och det är ju en fast tjänst som du har en annan bakgrund än den svenska. Va? Utan det har ju explicit en koppling, va, just till akademins oberoende. Va? Det vill säga att idén är att även om du har en suspekt åsikt av det ena eller andra slaget, alltså suspekt i vissa människors ögon. Va? Åsiktspluralismen. Så, så får du liksom, din tjänst är inte hotad. Va? Mm. Du har ju även i USA ett skydd vad det gäller åldersdiskriminering, vilket vi inte har i Sverige. Va? I Sverige kan vi ju så att säga ge professorer och andra sparken när de är 67. Va? Ja. Vilket man kan tycka är lite besynnerligt. Va? Mm. Det hade ju haft det argumentet gentemot någon som var svart eller kvinna, så hade det nog blivit en större debatt. Va? Men tenure är ju då viktigt. Samtidigt ser vi ju en tendens i USA också att man har växande så att säga proletariat inom akademin, va? Med människor som arbetar på kontraktanställningar till oerhört låga löner. Va? Så att USA genomgår också en slags attack gentemot både liberal arts-idealet och tenure-idén. Ja. Och det har också att göra med en instrumentaliseringstendens. Va? Mm. Det kostar mycket. Många föräldrar frågar sig, vad är poängen? Vad får, what do I get out of this? Right? Mm. And what I mean by that är liksom, vad får min pojke eller flicka för typ av jobb? Ja, anställningsbarhet och sådär. Ja. Precis. Va? Ja. Och den instrumentaliseringen ser vi ju så att säga, generellt. Va?
och även i Sverige. Så det där tycker jag är en viktig fråga. Jag tycker ju, min personliga erfarenhet, så tror jag det är oerhört viktigt att man som ung människa har ett par fredade år. Va? Mm. Innan man kastas in i det här instrumentaliseringshelvetet. Va? Alltså, ja. Och faktiskt får en möjlighet när man fortfarande har en väl fungerande hjärna. Va? Och tänka fritt. Va? Tänka fritt och stort. De 4 åren. Va? Jag tror detta är något som är värdigt i sig. Va? Ja. Som vi som ett samhälle, va? Bör se som en fundamental del av vår infrastruktur. Vad det gäller frihet. Va? Mm. En demokratisk infrastruktur. Absolut. Lika väl som vi säger att alla barn ska liksom ha rättigheter att gå in skola och få lära sig saker ganska fritt. Va? Är detta en bra idé på förskolenivå, va? Så ja. Tycker jag det är även en bra idé när folk är mellan låt säga 18 och 22. Va? Mm. Så det tror jag är viktigt. Sen tror jag liksom att det finns ju en annan sak som är åtminstone jag tror jag upplevt och man ser väldigt mycket debatt om i USA som ju även är relevant i Sverige. Va? Det har ju att göra så att säga, med det politiska klimatet nu, va? Som gör liksom att det finns inom ramen för identitetspolitikens relativa tyngd, inte minst i universitetsvärlden, så finns ett annat hot där, va, mot åsiktsfriheten, och det är just den här idén om att vissa grupper är så att säga, känsliga av historiska skäl för att de har blivit förtryckta eller diskriminerade mot, och att de ska då ha liksom, säkra, trygga zoner. Och det innebär då bland annat att de inte ska bli utsatta, va? För viss typ av språk eller till och med kunskap. Va? Och det där har ju haft konsekvenser. Trigger warnings, safe spaces, no platforms. Ja, ja, allt detta. Allt det, ja. Och jag vet inte exakt terminologin i Sverige, va? Men vi börjar ju se det så att säga, även i Sverige. Och, ja. Och det där är då kopplat i sin tur till en tendens, va? Som man också ser. Att väldigt många i akademin, speciellt de som jobbar inom humaniora och socialvetenskap, tenderar så att säga, ligga politiskt till vänster helt enkelt. Va? Och det gör ju då att har du då människor som är lärare eller forskare, va? Som så att säga, har andra åsikter rent normativt, va? Även om deras forskning är väldigt faktabaserad, så har vi ju alla ändå, du vet, normativa synpunkter. Och i kollisionen där, va, mellan liksom betoningen på trigger warnings och safe spaces å ena sidan, va, och liksom en allmän politisk atmosfär, va, som tar vissa saker för givet, att vi alla är överens om vissa saker, skapar ju då en effekt som jag skulle vilja påstå är ett skäl, va, till att vi har denna oerhörda reaktion som vi sett inte minst i USA, va, som lett fram till Trump. Ja. För det finns väldigt många människor i USA, och vi ser det nu även i Sverige, va, som känner sig ganska förolämpade, va, av en slags nedlåtande liberal elit, va, som så att säga, tar det som självklart att de har de rätta åsikterna och upplysta åsikterna. Ja. Och jag tror att det där är en förlust för universitetet, va, och för samhället i långa loppet. Och där tror jag att vi måste så här, börja tagga ner det här klimatet, debattklimatet, va, se till just att högskolor och skolor också, va, blir öppnare, va? Mm. Och är mindre nedlåtande, va? Mellan människor som alltså lätt betraktas som idioter och efterblivna. Va? För politiskt sett är detta jättekorkat. Va? Mm. För det kommer bara leda till en allt större motreaktion, va? Ja, som vi ser. Och om det är någonstans där det bör vara väldigt högt i tak och fritt och alla idéer måste testas, så är det just universitetet. För det, var annars? Nej, man kan ju tycka det. Ja. Va? Mm. Men det är ju tyvärr inte det riktigt så det man ser ske. Va? Nej, det är det. Jag vet på min högskola till exempel när vi började med året så var det en del, bland annat vår prefekt och ett par andra inom ledningen på förra institutionen som såg det som självklart att skriva ett protestbrev till stöd för Socialhögskolan i Lund, va? Och det gällde då hur Malmö kommun hanterade vissa frågor relaterade till flyktingkrisen. Ja, ja. Och det är liksom, jag har inga problem med de åsikterna så att säga, som någon individ har kring detta. Va? Men det blir tryck när hela institutionen ska... Nej, men att säga att vi talar för hela institutionen, va? I ett väldigt normativt laddat perspektiv. Va? Mm. Jag kan respektera den enskilde personens åsikter. Jag tycker det är viktigt att vi har en sån diskussion. Mm. Men vi måste ha mer öppet, högt i taket
För annars får man ett rykte om sig att ja, det här är liksom en plats för folk som har en viss politisk ståndpunkt. Ja. Och det tror jag är olyckligt. Va? Just för att du mest, jag håller helt med dig. Va? Om det är någon plats va, som vi måste kunna ha mer fritt, va, så är det väl just universitetet. Och man får inte liksom, och det här debatten har vi sett i USA, det får inte vara så att man ska liksom tro att ett seminarium på ett universitet ska vara en safe space. Va? Det måste ju få vara precis motsatt. Ja. Och där tror jag det är viktigt att, att vi tuffar till oss på den punkten. Va? Vi brukar inte bara göra eftergifter där. Va? Utan det här måste man liksom säga att det här liksom vi gör, det är en tillgänglighet, men det är en frivillig aktivitet. Och den aktiviteten är baserad på vissa grundpremisser. Mm. Och där inkluderar vi en åsiktsfrihet. Va? Och för att det ska vara möjligt så behövs det trygga fasta tjänster. Och möjlighet att forska i tjänsten som man inte hela tiden måste ställa in sig i olika sammanhang. Ja. Tenure, det som jag brukar kalla just för resurspluralism. Och det är något som jag oroar mig för även i Sverige. Att det finns en viss dominans i Sverige. Det är ett fåtal stora forskningsråd som i sin tur är dominerade av beredningsgrupper. Mm. Som tillhör de stora universiteten. Och så får du likriktningar. Du får en likriktning där. Ja. Vad jag ser nu som är positivt är att vi börjar se lite större pluralism här. Vi har vår stora tillitsprojekt va, nu är finansierat via Länsförsäkringsbolagens forskningsfond. Va. Mm. Och de är ju så att säga en av de nya aktörerna som kommer in. Va. Och för varje ny aktör va, så har du så att säga skapar du ett större utrymme. Va. Ja. Och det tycker jag i allmänhet är väldigt positivt. Va. På samma sätt låt säga som Axel Jonsson stiftelserna liksom har varit aktörer va, inom humaniora och socialvetenskap för att skapa vissa liksom, utrymmen va, som kanske inte fanns tidigare. Och det där tycker jag också är jätteviktigt. För det som du säger, vad vi behöver i Sverige är forskare som har stabila tjänster. Jag skulle också påstå att man ska göra som i USA, man ska bygga in mycket mer av forskning i grundtjänsten. Va? Ja, precis. Ja. Alltså, vi ska inte hela tiden behöva så där, jaga pengar som i sig nästan alltid är styrda. Ja. För forskningen står och säger, nu ska vi forska på detta. Va? Utan snarare liksom se till det som i USA, när jag jobbade på både på Berkeley och Columbia, så var det ju så att man liksom utgick från att man hade då 4 kurser per år. Man hade 50-50 forskning och utbildning. Mm. Även de mest stora stjärnorna fick också undervisa. Vilket var jättebra för studenterna. Ja. Studenterna fick och för de själva också antagligen. Ja. För de själva också. Ja. Du tvingas, när du är lärare så tvingas du va, till att komma i närkontakt med ny forskning. Ja. Så det finns många goda skäl, tycker jag egentligen, att ta tillbaka pengar egentligen från det forskningsråd. Lägga in dem i tjänster som så att säga, är stabila, som är skyddade och som där det ingår va, just forskning. Va. Och skapa mycket flatare struktur. Va. Kommer ju bort ifrån den här gamla tudelningen av professorer och lektorer till exempel. Ja. Och vi ser ju vissa sådana tendenser va, redan nu. Va. Problemet är ju bara det att en tendens är att visserligen blir det fler som kallas professorer. Men de får inte nödvändigtvis så mycket mer tid för forskning. Nej. Så där tror jag man måste göra ett Alexanderhugg om man vill premiera just den här typen av frihet och pluralism som du och jag pratat om. Ja. Vi har pratat om mycket. Vi har pratat om hela bildningsidealet och liberal arts i den amerikanska anglosaxiska traditionen. Forskning i tjänsterna, autonomin, kollegialitet. Åsiktskorridor och likriktning och behovet av att verkligen få testa en massa olika idéer och inte stänga in det i sån här low-platforming och safe spaces. Så det har kommit fram väldigt mycket och jag vill tacka dig för det här samtalet. Tack för det.